Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa lite Kaja Cosmetics och vi har en ny kollektion tillsammans med en tysk influencer som heter Jasmin eller Jasmin. Och vi har penslar, framförallt en ansiktspalett som jag är skittaggad på. Vi har lite hårkräver och en jättesöt liten necessär. Och ni vet ju mina regler, en till mig, en till er. Så allting som jag testar i den här videon och som jag har köpt har jag också köpt en till er. Så jag ska plocka upp mitt här som jag ska testa av lite hårgrejer. Vi har F06, F10 och F03 penslar och sen paletten, det är det va. Så där har vi också då en uppsättning till er. Hur man vinner den och den du behöver göra är att prenumerera, lämna en kommentar här nedanför och sen så kommer jag dra en vinnare. Alla exakta regler står här nere för i beskrivningen. But it's very, very easy. Om du redan är här så har du gjort halva jobbet liksom. Så, idag ska vi alltså testa de här och jag är taggad. Det är ett tag sedan Kaja släppte smink. Alltså vi är vana att få en liksom ett släpp i månaden. Det har vi inte fått i år, det har varit ganska mycket hudvård. Vi har haft brun utan sol och jag har testat det mesta på kanalen och pratat om det mesta på kanalen. Och nu senast så var det ju serumen som inte gick att recensera så jättemycket. Nu har jag testat dem jättemycket, det kommer upp någon typ av typ reel eller något här bara i dagarna tänkte jag på min Instagram, där jag pratar lite mer om produkterna. Skitsamma, idag ska vi prata om det här. Först och främst så tar vi upp de här grejerna som inte är så värt att testa eller vad man ska säga. Det här är alltså en necessär, låt mig, och den är jättesöt. Jag köpte då det här lilla kittet med hela kollektionen. Men alltså kolla, har ni sett något gulligare? Jag hade hoppats att den här skulle vara lite större. Men det är alltså en sån här teddy, det står Jasmin, jag kommer kalla henne Jasmin nu. Men hon heter kanske Jasmin och då, eller annat uttal, och I'm sorry. Jag försökte hitta det innan men jag gjorde inte det. Den har en hård kant här uppe, så att den kommer inte falla ihop och den har flera fack. Och den är jättesöt. Jag ska åka iväg på semester nu i helgen som kommer efter midsommar här. Så den här kommer jag definitivt att packa med mig. Jättegullig. Men jag lägger ner den här på marken nu redan för att vi ska inte testa den idag. Sedan så har de också släppt dem här och jag älskar såna här typer utav små hårnålar. Eller vad man ska säga. Det här är alltså klämmor. Jag har flera såna här framför mig. Det har jag inte för det är stökigt AF framför mig. Men jag har flera såna här som jag brukar använda. Jättemycket, de här jättegulliga från Kaja. Kommer också definitivt att använda, framförallt i mina Kaja-videos skulle jag säga. Sen då, och innan ni undrar det förresten, för risken är ju att ni kommer undra det. Det är vad jag har på ögonen, och min kompis Felicia, Brown Felicia, ni känner henne säkert. Och gillar ni Kaja som ni säkert sett, alltså Felicia brukar recensera mycket Kaja. Jag tror att hon är kompis med Bianca också, eller i alla fall bekant med Bianca, men hon har släppt sin egen palett, eller gör det på måndag. Från Gloss Gods. Och det är samma märke som jag tidigare har gjort en egen palett med också. Min palett Incendio. Den finns fortfarande att köpa, den är permanent numera. Men det här är alltså nästa creator palett, Litchi. Jag tror man säger Litchi. Men i alla fall ifrån Brown Felicia. Och grattis igen Bubbis, jag är så glad för din skull. Den är jättefin, som ni ser har jag den på ögonen idag. Men nu ska vi fokusera på Kaja. Jag tror att vi börjar med att slita upp den här ansiktspaletten hörni. Jag är så taggad, den ser jättefin ut på nätet. Jag är bara lite rädd att den kommer vara lite mörk. Åh gud, alltså den här kalla blushen är ju så trendig nu. Den är kall och poppig och blir väldigt neonig. Typ Dior har ju en sån här Kylie Cosmetics också, en liknande, jättefin. Älskar den här, oj oj, den här kommer bli en favvis. Bronzer och bronzer står det. Jag trodde att det skulle vara typ en contour och en bronzer. Den ser kallare ut på nätet. Men, oj oj, nu har jag lite brun utan sol som ni ser har den börjat fejda på mig. Jag ska skrubba av den nu innan jag åker på semester tänkte jag. Det blir väl kanske ikväll eller imorgon för det är midsommar sen. Men jag tror att den här framförallt kommer att vara jättefin på mig. Oh my god, okej, jag är så taggad. Innan vi bara dippar där i så har de då släppt 3 stycken penslar. Och Kaja har släppt repeats. Alltså det här är exklusiva färger för kollektionen. Och jag som köper alla kollektioner alltid för att testa åt er tycker ju inte att det är jättekul att köpa samma penslar om och om igen. Men jag vet annars att ni kommer tjata om att det inte är samma. Men med det sagt så är de här skitfina. Det här är alltså de 3 penslarna som det är. Och nu har jag insett att jag har tagit fram fler. Det står i alla fall Jasmin på ena sidan och sen så står det då vilket nummer det är. Och de här är alltså inte
vad ska man säga, de här är inte nya, utan det är repeats i nya färger. Här har jag till exempel två färger tidigare av F03, den här alltså, och de ser precis likadana ut som de två tidigare. Det här var från Alla Hjärtans Dag-kollektionen tror jag, och den andra är original. Sedan har de också den här som är väldigt populär, det är F06. Väldigt fin till rouge, och den ser också identisk ut. Så det är ju roligt. Men nu inser jag då att jag hade plockat fram två stycken av förra borsten och inte av den här stora. Är den här ny då? Jag tyckte att jag tittade, det här är alltså F10. Jag samlade bara alla mina kajapenslar här i F10. Sorry. Alltså du vet, jag måste ha öppet fönster. Om du bara är en liten mopelist utanför. Den här kanske är ny då, eller så är den bara smutsig. Det här var alla mina rena kaja. Jag undrar om den här kanske inte är ny. Oavsett så är den här magnifik. Den här kommer vara en fantastisk fin bronzer brush. Jag gillar den här domade varianten. Mitt favoritpenselmärke är ju Flair, och de har en sån här som jag tycker jättemycket om, som är väldigt lik den här. Jag gillar den. Den här kan vara ny. Jag svär inte på det. Oavsett så är det ju de här vi ska använda idag. Och jag tänker att vi hoppar väl bara in i den här nedrans lilla paletten. Jag kan säga att de har samma förpackning som tidigare på fyrorna, men jag tycker att den här är lite tyngre och lite mer, nu ska jag bryta den, bli inte ledsna, wow, jag måste kunna hålla bort den. Den är lite tyngre och så, annars så känns det bra. Jag älskar ju inte ansiktspaletterna från Kaja. Jag älskar den stora som de släppte typ för ett år sedan då till midsommar ju, ni vet den kampanjen där Bianca sjunger och så, för övrigt så duktig. Den kampanjen, alltså sommarkollektionen förra året, den ansiktspaletten är ljuvlig, alltså jag älskar den, de är magnifika. Men deras fyrpans har jag inte varit bästis med. Så det ska bli kul att se vad jag säger om den här. Det är inte heller någon highlighter i den. Jag tycker att highlighters gör Kaja otroligt bra. Alltså otroligt bra. Så lite ledsen, men vi hoppar väl bara in här. Jag tar den ljusare bronsen och dippar hela penseln försiktigt, det ser ut som att det tar mycket. Och även på kanten, slår sedan av. Och sen kör vi. Är du för ljus? Är du för mörk? Du är inte för mörk. Nice. Kom ihåg då att jag inte är mitt allra ljusaste nu då. För er som följer mig mycket och vet att jag är väldigt, väldigt ljus, så har jag nu då lite brun utan sol i ansiktet. Jag är liksom light och inte fair. Jag har faktiskt den här på mig idag, det är The Ordinary's Serum Foundation. Jag har den i 1.2N. Om det är så att ni vill ha mer information. Vanligtvis så brukar jag ju ha full face Kaja när jag spelar in Kaja-videor, men jag kände inte för att göra det. Det känns som att jag har gjort ganska mycket så här full face Kaja och så i år. Oj, vilken fin bronzer. Det här kan inte vara samma formula som i deras vanliga ansiktspaletter. Det här tror jag är samma formula som det är i midsommarkollektionen. Nu kommer jag bara ta en puff och se till att jag är helt torr i pannan, så att det inte blir fläckigt, för att jag är fuktig. För att det är så jävla varmt, det här måste vara årets varmaste dag. Ni får den här videon samtidigt, eller samma dag som jag spelar in den här. Och här i Kalmar där jag bor, it's warm, älskar penseln kan jag säga. Alltså den är magnifik. Bronsen jättefin. Än så länge mycket lovande kollektion. Men jag undrar, så jag känner inte igen den här penseln. De har ju en annan som är väldigt, väldigt lik. Nu ska vi se här. Gud, vilken äcklig sån här necessär jag hittade. Den här är ju lite lik, men den är F4. Oj, oj. Frågan är det samma som dubbelpenseln då? F19, jag tänkte om den var lik den här, men det är den inte heller. Jag tror att den här är ny alltså. Den här bronsen får full poäng. Jag har inget negativt att säga. Ingenting. Färgen är på mig alldeles perfekt. Alltså 10 utav 10. Jag hade inte kunnat välja en bättre bronserfärg till mig själv, enligt mitt tycke. Och skulle jag ha varit full brun utan solad, då skulle jag säkerligen kunna använda den mörkare. Nu kan inte jag göra det idag, det kommer bara se smutsigt ut. Men ni ser att den är bara mörkare, inte jättemycket mörkare. Och jag tror att den mörkare av dem är lite mer neutral, vilket är bra. Då vill man inte kanske se lika orange ut eller så. Risken är ofta på en mörkare bronzer, att man ser väldigt orange ut som sagt. Jättefin bronzer. 10 utav 10. Jag älskar också penseln. Det här kan vara, jag tycker att Kajas penslar generellt är väldigt, väldigt bra.
Som sagt, jag har alla mer eller mindre. Jag tror kanske att jag saknar några ögonpenslar. Jag har alla ögonpenslarna, ni vet, i den här bland annat. Sommarkollektionen också då. Och några andra, men jag tror inte att jag kanske har, inte har alla. Men jag har alla till ansiktet. För det kommer jag ihåg att jag har gjort en full video på. När de släppte sitt stora kit typ. Men jag känner inte igen den här. Och jag kan ha fel, kan inte ni rätta mig här nere? Ni brukar vara extremt duktiga på att rätta mig där nere. Så gör det, jag älskar den här. Bronsen är fenomenalt fin. Är rosen lika fin nu, då får den här följa med på semester i veckan. Nu byter vi pensel. Här då är det personlig preferens. Jag förstår att de har tagit med 3 stycken penslar. Jag tror att den här är tänkt typ mer till kontor och så. Men jag kan inte kontora med de här varma bronzers. Alltså jag vet att ju varmare underton man har, desto varmare behöver ens kontor vara än shaping. Men shaping ska vara någonting kallt, för det ska imitera en skugga. Och en skugga kan liksom aldrig vara varm. Det är inte så det funkar. Men har man en väldigt, väldigt varm underton, så kan du inte heller ha någonting alldeles, alldeles för grått liksom. Så jag fattar tanken. Och av det jag har sett av denna otroligt vackra kvinna som har fått ta fram den här kollektionen, så är ju hon definitivt på det varmare spektrat i undertonsmässigt. Så jag fattar det. Men den här vet ju jag redan att jag tycker om. Som sagt, jag har flera stycken sedan tidigare. Jätte, jättefin. Så jag skippar den då. Och så testar vi den här, för det här är min typ av rouge-pensel. Det här är alltså F03. Jag kan inte namna på det här i huvudet. F03. Och jag gillar den här typen att man kan liksom försiktigt liksom butta på. Jag tror att jag kör en sida av varje. Jag börjar med att jobba ihop den här som bara heter blush. Jag önskar att det fanns färger på dem, men alltså namnfärger liksom. Men icke. Åh jävlar. It's going on a vacation. Passar också perfekt till den här ögonskuggan. Skoja inte. Den här råset skojar man inte bort. Ser ni också hur den har en fantastiskt fin kin? Det är inget, jag ser i alla fall, jag ska se så att jag inte ljuger, inget glitter, inget skimmer, utan det är bara en, ser ni, lystern bara i hela kinden. Åh, jag tror inte vi har sett den här formeln hos Kaja tidigare. Det här tror jag är någonting helt nytt. Okej, nu tar jag väl den där snedskruv istället. Vi testar också den här jättekalla. Då ska jag säga då att det här tror inte jag blir så fint på mig. Utan det här är så jävla... Okej, jag tar tillbaka allt. Allt är fint på mig, tänkte jag säga. Det här är ju väldigt... Men okej. Men va? De här är 10 gånger bättre. Alltså no shade i Kaja liksom. Men det här är så mycket bättre vald färger än era andra ansiktspaletter. Magnifik, alltså jag älskar de här rosen. Sen måste jag säga att den här är ju mycket mer smickrande, för att ögonskuggan är ju i den här varma rosa då, som är i litchin som jag pratade om. Oh my god. Jättefina. Den rosa, alltså den här kalla rosa. Nu kommer jag bara byta tillbaka och nej, jag slängde iväg den andra eller? Nej, den är här. Jag går bara in med den varma nu över den här rosa, så att jag får en, vad heter det, matchande rouge. Och det blir väldigt mycket rouge idag nu då. Får ta lite av den kalla på den här sidan också då. Men alltså de är magnifika. Men jag tror som sagt att den matta rosa här är deras vanliga formula. Medan den här är någonting nytt. Så den kan vi hoppas att de kommer att fortsätta med. Nu när jag har så mycket rouge, ett bra hack är ju att bara gå över med beautyblendern eller borsten eller så, som ni hade foundation på, alltså som ni blandar ut den foundation med, och bara gå över. Alltså snälla, jag ser bomb ut. Kaja, you did this. Det här är ett sånt här, jag älskar att jag bara stannar och bara låt mig peta mig ögat. Det här är den typen av släpp som jag önskar att Kaja alltid gjorde. Det här är magnifikt. Det här är, för det första, nu är det ju svårt att säga då, för att jag känner ju inte denna kvinna, jag följer ju inte denna kvinna Jasmin, men den är väldigt vältänkt. Jag hade såklart önskat en highlight, för då hade jag inte behövt ta med mig någonting annat. Men ärligt talat så är jag så jävla svettig och greasy i den här värmen ändå, att jag känner liksom att jag inte behöver någon highlighter kanske. Ge mig en kvart så ska ni sitta och svettas ute. Men jättefin. Jättefin. Som sagt, jag personligen hade inte köpt penslarna, för att jo, den här alltså är fan jävligt trevlig, måste jag säga. Den här stora fluffiga, vad sa vi då, vad heter det? F10 alltså. Sjukt fin och bra. Men jag tycker Kajas penslar är jättefina. Jag tycker att de har hög kvalitet. Men jag tycker också att mina favoritpenselmärken är typ Flair, som är alltså det märket som finns på Kix, som också på Åhléns, som liksom ägs av samma som äger Kix och Åhléns, om ni tänker. Och
de är liksom minst lika bra, om inte lite bättre, för en mycket billigare prislapp. Och då är jag svårt att motivera Kajas penslar. Men om ni gillar Kaja, ni vill gärna ha det, du vet, go for it, det är bra penslar. Och det står jag 100% för. Men ja, alltså verkligen, låt mig bara ta på ett litet gloss, jag är så torr. Jag tog på mig en av mina mest använda produkter ifrån Kaja. Jag hade lite foundation på läpparna så det är väldigt ljust nu. Men det här är alltså Juicy Lip Oil. Jag vet inte vad den här färgen heter ens. Men det är den rosa, de har inte fler. Den är så jävla bra. Jag trodde och hoppades lite att sommarkollektionen faktiskt skulle ge oss fler läppglans och läppoljor. För det är ju lite av det bästa Kaja gör faktiskt. Och det står jag fast vid. Superfin kollektion. Jag tycker personligen supermycket om den här som jag slängde på marken. Necessären. Den kommer säkert bli helt, en hel del skitigt, men den är jättesöt. Alltså jättesöt. Jag vill ha den här i korall. Eller i koboltblå, alltså ni vet verkligen så blåblå. Penslarna, det har ni hört vad jag tyckte är jättebra. Ansiktspaletten, jag är faktiskt chockad. Jag var faktiskt lite inne eller beredd på en liten sågning om jag ska vara helt ärlig. I'm so sorry. Men jag var lite inne på det. Och de här små hårgrejerna är jättesöta. Inget super speciellt men jättegulliga. Så jag får säga, superfin kollektion, 10 av 10 Kaja. Så här tycker jag, det är jättekul. Och det är också jättekul att det inte är en helt enorm kollektion, så det blir något lite så här härligt och somrigt utan att det bara tar över hela skiten. Superfint, superglad. Gud vad kul att få, det här är det sista jag spelar in nu innan semestern. Och det gör mig jätteglad att jag får avsluta innan semestern på ett så positivt sätt. Glöm inte bort att tävla då, ni kan vinna alltså en hel uppsättning av allt det som jag testade idag. Jag har också en jättestor pågående tävling på min Instagram som är helt separat från YouTube, och den här blir helt separat från Instagram. Så antingen följer ni mig på båda och tävlar i båda tävlingarna, eller så tävlar ni bara här och gör mig jätteglad. Det är som sagt jätteenkelt, prenumerera, kommentera, chans att vinna. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera oavsett, för jag är skitkul, så syns vi igen snart. Hejdå!